Runt om i världen varierar matkulturerna i olika länder. Det beror på klimatet, lokala livsmedel, religion, historia och många andra aspekter. Men i denna video ska vi prata om hur matkultur ser ut i Sverige. Idag är vi i Varberg som ligger i Halland. Vi ska till Blädderskrivares skola för att intervjua studenterna och fråga dem om deras skolmat. Nu är det dags att titta på hur en vanlig skollunch ser ut i Sverige. När brukar ni ha lunchrast? Nej men ungefär vid typ 11. 12 ibland, det beror på. Är maten gratis i skolan? Ja, det. Allting ingår, man behöver inte betala för någonting. Erbjuder skolan också frukost? Nej. Nej, inte här, men vissa skolor för de yngre har frukost som ingår om man vill. Men på gymnasiet så är det inte lika vanligt. Om skolan skulle bjuda frukost, skulle ni äta i skolan? Frukost till exempel? Kanske. Ja, det beror nog på. Ja, det beror nog på vilken tid det skulle vara. Hur stort är matutbudet? Jättestort. Ja. Det finns alltid något att äta. Det är väldigt stort. Det finns ofta flera olika rätter som man kan välja mellan. Så det är alltid ett stort utbud här. Kan vegetarianer, veganer och laktosintoleranta också äta? Ja, det kan de. Man kan ju få specialkost. Men det finns alltid ett vegetariskt alternativ. Ja, det är inga problem. Det finns flera alternativ där oftast också som man kan välja även där. Är ni nöjda med skolmaten? Jättenöjda. Det är väldigt bra här. Vi är väldigt nöjda. Ja, det är jättegott tycker jag. Jag äter här varje dag. Jag skippar aldrig. Det är jättebra. Ja, vi är jättenöjda. Jättenöjda. Den är jättebra. Vad är den bästa maträtten som ni har haft i skolan? Currysåsen. Eller Kycklingcurry. med Ja, ris. den är jättegod. Jag gillar ju pasta och skinksås. Den är min Den är favorit. god. Ja, jag gillar ju den stekta fisken. Den är väldigt god. Vad heter det? Gulaschsoppa, det gillar Ja, jag. det är gott. Ja. Det är jättegott. Jag gillar färs-i-form, tycker jag är jättegott. Pulled beef är min. Pulled beef taco. Ja. Men ibland får vi sparrispaj. Det tycker jag är väldigt gott. Det är väldigt gott. Men vad tycker du är äckligt? Äckligt. Ibland får vi vissa soppor som inte är så jättegoda. Och typ så här fiskgratäng och sånt. Ja, fiskpudding och fiskgratäng är inte så. Fisk är inte. Eller sopporna. Ja, Sopporna är inte så goda. Nej. Fiskpudding. Det har du med. Vi gillar inte fiskpudding. Hur ofta äter du i skolan eller skulle ni hellre gå till mataffären eller kaféet? Vi äter nästan varje dag. Ja. Men ibland så är det lite mindre gott. Och då kanske man kompletterar med att köpa typ någonting på affären eller något. Ja, men vi äter ju varje dag i skolan eller så. Så vi brukar nästan aldrig gå till kaféet faktiskt. Om inte vi ska köpa någon dricka eller... Ja. Men vi äter ju varje dag. Ja. Sen kanske man går till kaféet efteråt Ja. och köper något litet. En sak är säker. Vi kan inte prata om svensk matkultur utan att nämna fika. Nu ska vi till ett café för att se hur svenskarna fikar. Den svenska fikatraditionen går tillbaka till 1800-talet när kvinnor började besöka varandra för att dricka kaffe och utbyta idéer i en mysig atmosfär. Ordet fika användes första gången år 1910. I början användes ordet som slang för kaffepaus, men kom med tiden att bli så mycket mer än bara en kopp kaffe. Idag vill ingen fika utan en kanelbulle eller annat kaffebröd. Fika har blivit kanske något av det mest svenskt som är känt över hela världen. Nu ska vi fråga svenskar om fika. Hur viktig är fika för dig i ditt vardagsliv? För mig är det en mycket viktig del. Jag fikar varje dag faktiskt. Det finns alltid fika hemma. Det är en jättestor del av våran kultur. Jo, men fika är väldigt viktigt för mig, för jag brukar baka varje vecka, antal gånger i veckan ibland faktiskt, så att jag brukar riktigt till fika varje dag för att annars blir inte det uppätet. Ja, jag älskar också fika. Alltså, det är bara så mysigt. Och även om man... alltså det finns ju typ alltid hemma ändå. Men sen är det ju jättemysigt att alltså, bara gå ut och ta en fika. För det blir ju... Alltså det blir bara mysigt och det är något lätt så man behöver inte ta... Det tar ju typ en timme max så det är ju skitenkelt att få ihop också.
Hur ser en typisk fika ut för dig? Vad brukar du beställa? Kärleksmums, kanelbullar, kladdkaka, så här typisk svensk fika. Ja, alltså jag älskar allt med choklad. Allting som har choklad i sig beställer jag. Alltså någonting sånt, och sen spelar det ingen roll om det är alltså kaka eller biskvi eller någonting sånt. Bara det har choklad i sig. Jo, men jag håller med. Det är ju ungefär så prinsesstårta, och så brukar vi dricka kaffe och saft till barnen. Måste man alltid fika med någon annan eller kan man göra det ensam? Fika, det är bara jättemysigt. Så det är alltså supermysigt att göra det med någon kompis eller familj. Men sen är det också jättemysigt att bara alltså, ta en kaffe och typ så här bulle och bara sätta sig vid tvn och kolla på någonting man tycker är kul. För det är bara, alltså det höjer lite vardagen bara. Jag håller helt med Ella faktiskt. Alltså sitta själv och ta en fika, jättemysigt. Men det är ju också en väldigt social grej, precis som vi är nu, bara träffas och ta en fika. Fika tycker jag är lite mer än bara liksom maten. Jag tycker liksom det är upplevelsen att man går till ett café tillsammans med en vän och gör det. Men det är ju såklart man kan sitta och fika själv. Jag brukar göra det själv varje dag nästan till. Men ändå, det är liksom bara trevliga upplevelser att göra. Måste man vara rik för att fika? Jag tycker absolut inte att man behöver vara liksom rik för fika. Det är klart att det är dyrt. Men det är liksom så här, vi svenskar går inte ut och fikar på ett café så ofta. Det är bara lite då och då typ. Så man behöver absolut inte vara rik. Och sen som sagt så liksom svenskar bakar väldigt mycket. Så många äter ju hemma och då blir det ju mycket billigare. Alla har möjlighet, det beror väl lite på vad man beställer. Men nu för tiden har ju fika blivit mycket dyrare, så vi kan absolut inte gå ut och fika lika ofta, vilket är väldigt synd. Sveriges matkultur är påverkad av olika kulturer över hela världen. Till exempel kommer kebab från Mellanöstern, men har blivit jättepopulär bland svenskarna. Kebabpizza är ett resultat av de turkiska och italienska påverkningarna. Nu ska vi titta på vad svenska mataffärer har att erbjuda. Vi ska ta reda på hur mycket kostar vardagsvaror i Sverige och se svenskarnas dagliga matkorg. Mjölk 23 kronor. Coca-Cola 18 kronor. Ost 110 kronor. Skinka 25 kronor. Blandfärs 65 kronor. Smör 70 kronor. Potatischips 30 kronor. Bröd 30 kronor. Vad brukar du köpa i mataffären? Det är mest mamma som handlar, så jag vet inte vad jag brukar köpa. Men vi brukar köpa ingredienser till vad vi ska äta och maträtter som... Alltså vi köper ju alltid typ mjölk och grädde, och potatis brukar vi alltid köpa. Så liksom bra råvaror att ha. Nej, det beror på lite vecka till vecka vad man vill äta så. Lite kött och potatis och grönsaker är olika varje vecka. Hur ofta går du till mataffären? När jag inte arbetar? Ja, vi försöker handla en gång i veckan, men det är kanske 1, 2, 3 gånger. Det är ju mamma som går till mataffären, men hon brukar gå dit rätt ofta faktiskt. Hon brukar gå dit typ typ 3 dagar i veckan och handlar ändå, alltså storhandlar, men hon handlar allting vi behöver. Ändå rätt så stora handlingar. Brukar du köpa lokala eller utländska varor? Vi brukar köpa lokala varor. Vi typ kött brukar vi alltid köpa svenskt och potatis. Men sen köper vi utländska varor när det är saker som inte finns i Sverige, typ avokado och vissa bär och frukter. Försöker köpa lokala, men dela mest utländska tror jag. Eller ja, jag har inte jättebra koll. Vilken mataffär brukar du besöka mest? Ja, det är det här då. Ica Kvantum. Vi handlar alltid på Coop. Och sen så då och då kör vi Ica. Hur mycket brukar du betala för mat? Alltså det är ju mamma som betalar, så jag vet inte riktigt. Men det brukar kanske vara, om vi handlar 3 gånger i veckan, kanske varje handling går på typ 800 000 kronor så. Ja, men det är runt 1000-lappen. Har du märkt att priserna har stigit på sistone? Nej, för jag flyttar precis hemifrån, så jag har inte handlat så länge liksom, så jag vet inte. Inte något jag har märkt. Ja, det har jag. Det är väldigt dyrt. Mina föräldrar säger det också. Kaffet har blivit dyrare och chokladen har blivit mycket dyrare. Svensk matkultur omfattar många olika rätter. En typisk svensk maträtt som orsakar motstridiga åsikter är fiskpudding. Den är gjord på fisk, ris, vatten, mjölk, ägg och ströbröd. Olika söta kakor spelar också en jätteviktig roll. Till exempel prinsesstårta som består av tårtbottnar, vaniljkräm, vispelgrädde och hallonsylt. Allt täckt av ett karaktäristiskt lager grön marsipan.
En populär kaka är kärleksmums. Det är en chokladkaka med kokos. Låt oss att ta reda på vad svenskarna har att tillägga. Vad brukar du äta till middag? Olika, igår åt vi någon pasta typ. Kan vara vad som helst. Hemma brukar vi äta allt möjligt, men det brukar alltid vara potatis, ris eller pasta och så kött till det, eller ris och sås och så. Vad är de traditionella svenska maträtter? Köttbullar och potatismos kanske. Köttbullar och potatis. Korv i ugn kanske. Då får ju köttbullar komma med. Och traditionell är kanske inte svensk. Alltså vi brukar äta svensk tacos. Det är ingen traditionell rätt, men vi äter alla det här i Sverige. Nej, vad är det? Köttbullar? Köttbullar och mos. Kanske pannkakor ibland. Ja. Kebabpizza är det många som äter också. Det är inte heller traditionellt. Men vi också äter korv stroganoff. Vi har en sak som heter falukorv. Och det äter vi mycket. Och raggmunk som är typ riven potatis med som en potatispannkaka med fläsk. Så här ser matkultur ut i Sverige. Hälsosam och välsmakande skolmat, unik svensk fikakultur och nya traditionella svenska maträtter som är påverkade av olika andra kulturer. Tack för att du tittade på vår film och vi hoppas att du nu kan lite mer om svensk matkultur. Tusen tack och hej då!